That's why we went offline, but now we're online again. Sorry about the interruption. Let's continue with the fights. Det var som höll ihop allt. Vi gjorde inte skit här. Kör vi James! Fokus! Filma, så är det dåligt. Kom igen nu, två nu! Ska jag fixa den andra? Det var en tredje plats.